Hej! Jag har tusen frågor liksom. Jag är jätteglad för att jag får så mycket frågor. Och ja, jag tänkte visa vad jag har under min sminklåda. Jag har i alla fall en sminkbord. Min spegel är där inne. Men jag brukar inte ibland ha den. Jag brukar lägga ibland med massor med grejer, ibland med, och sen åt jag också kex. Men då kör vi. Jag maglar sprayhårt av tvålådan. Men ni får se så här såklart. Så inte jag ljuger. Så inte jag ljuger. Så vi kör egentligen. Uppe här. Det är en fullständig småsaker. Silkenhold naturell. Då var original med tvål från King Gel. Och jag har fått den här i julklapp. Och den har jag köpt i list. Och sen den här köpte jag i Netto. För 22 kronor eller 21. En tops, eller vad heter det? Ja. Och jag vet inte var den här kommer ifrån, men jag tror att det är från Willys. Och den här fick jag i julklapp från kompis. Och den är tyvärr en stark parfym så jag använder inte den. Men det är lite inne för det min, vad heter det, min mamma brukar också hinna vända den. Men jag kan tyvärr inte ha starka parfymer, jag är allergisk mot starka parfymer. Och det är det första byta parfym som sagt, och det är gamla parfymen, Justin Bieber, så. Nu är det så. Bas, eller vad heter det? Ja. Här har jag mina Depend. Och Vonternail. Ja, det är om ni ser. Det är 8 stycken. Jag har inte alls många. Oj, förlåt. Här har jag mina plattor. Här har jag min resväska smink. Jag kan visa hur den ser ut för jag också fotade samtidigt när jag fick. Om du kan visa vad som händer i den. Och den här är sminkväska och det finns smink, inte sminket. Men det finns, vad heter resväskor här. Typ här är det en sminkväska, en jättestor som man kan lägga sina borstar in i den här. Då får jag också den här till delen. Så. Och här är sån här liten gege. Alltså så här som jag fick i julklapp. Och den här fick jag i julklapp 2011 tror jag. Så här kan man lägga sminkborstar. Och jag har inte alls så här många men ja, jag ska skaffa lite så många. Och här lägger man såklart smink. Och jag vet inte vad min sån här som är i det lådor så här som man kan lägga så att de sätter sig. Så jag vet inte tyvärr vad den är. Men jag ska försöka göra min bästa tittare. Och det är jättebra att spara sådana här sminkresväskor. För när man reser liksom vill man gärna ha med sin smink ibland. The same girl, this my shoe. Ja men, olé olé. Och det är ganska svårt att stänga. Liksom för det är fullt inne här. Och ganska bra i alla fall. Men det var nog allt så här. Jag mäste mina krämer här uppe och lite parfym och nagellack. Och tvål och shampoo och sånt. Jag har lite dusch kan man säga grejer. Det är lite varm grej och sen, ja, det är ändå bra att ha något mer tänkte jag på här. Så jag var faktiskt jätteglad när jag fick den. Ja, det kan ni veta nog. Alltså liksom, vad ska man säga? Jag är så snygg. Då hatar jag sådana tjejer.
Som Miss Elisabeth, hon fixar artisten. Ja, men alltså, jag gillar öv. Öv, vad äckligt. Att lika bara, jag hatar att jag så där. Det är sjukt äckligt när man gör så. Det förstår ni nu. Nu är jag nu. Men, ja, vi ska se. Aj, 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 aj,